här brukar jag bygga och banka och filma mina projekt. Lite olika saker som jag ska fixa med idag. AK4 är klar. Ska bara filma en jämförelse lite. Testa lite grejer med Sastavan. Sen lite kompisar som jag ska fixa lite RS-mag till. Jim ska få träkit till sin G3, så det ska bli jävla. Och du ska få lite RS-delar till bara saker som jag ska till och fixa. Här har lite dräkter som jag bygger för live. Eller om jag vill fixa någonting med Milsim eller vad som helst. Men då kan man fixa Dona med det här. Jag skulle kunna fota snäcka också, som man har med dem. Det är lite mycket. Jag har inte tömt den här en enda gång. Jag har 300 tagningar på både video 1 och 2 sammanlagt. Så det är väldigt mycket information om detta. Det är alltid svårt att klippa att man vill hålla ganska kort. Men samtidigt måste du ha viss information med att tittaren ska förstå vad man vill visa. Det är, ja, 30 minuter kommer video 2 vara. Video 1 tror jag var 20 minuter, så det är 50 minuter sammanlagt. Mycket information, men också mycket, mycket delar på. Jo, men hur man sliter är jätteviktigt. Kolla på en riktig förlagare, var är den sliten och varför? Att du sliter på samma sätt, ska du bara råslipa på ditt gevär ser ut som en unge i sandlådan som ska på posta på live typ. Jätteviktigt att lägga de detaljerna rätt för att få en realistisk känsla på det. Och är någonting exempel svartmålat istället för blonerat, ta bort den svarta fula färgen och blonera själv istället, då kommer den se rätt ut. Vi skulle kunna borra upp den lite till, sen blir djupare på sitt. Det sista man ska göra när man sandpapper är att sätta det på någon slags maskin som sandpapper. Och bara... Då kommer det bara tråma ett stycke skit som ser skit ut. Gör det för hand. Börja lite. Ta lite gången. Låt det gå en vecka, sen återkom igen och fortsätt. För att man kan bli... nästan snöblind när man gör det här. Lite fångar man. Det finns tyvärr vissa där ute som kör på maskin. Och det är det man ser direkt att man gör på maskin. Det blir olödigt. Ditt frontsikte hade ju inget sånt här skydd. Det har förmodligen fallit av. Sen provade jag att sätta på mitt skydd där, mitt gamla, som inte, jag har ju RS-delar istället. Du såg hur det, vad som hände då? Ja, du kan säkert klippa in här vad som hände. Du kan förklara varför ni inte hamnar som nu.
gamla frontsikte eftersom jag inte har det heller alldeles istället. Så att den där på. Nu sitter den. Nu kan man göra åter. Den flyger in i sånt. Nu är det så att det ska vara. Så. Om det ska vara. Det kan vara att man vill skriva sin mat. Ja, nej, men nu ska jag fortsätta måla lite mag till Damien. Och Jonathan ska få kika lite hur man gör. Jag ska göra en instruktionsvideo på det här kommande, men jag har så jävla mycket igång. Oftast tar det längre tid att göra videos än att modda, så jag får passa på att visa praktiskt hur man gör. För Damien ska ändå få ett gäng arbetsmarknader till sin sasta gång. Så vi blir väl här hela kvällen. Prata strunt. Och modda mobs. Riktiga moddar. Den jävla rödpunktsikten och nu är den custom. Moddar mobs. Moddar mobs.